Hurra, Conny. Vilken station ska ni åka nu då? Nu ska vi testa en bergbana. Mm. Det är en träbergdalbana. Jag tycker det här ser ganska lugnt ut. Den heter Juris and the Drake. Jag är sugen på den här. Verkar den här bärbara nu då, Morgan? Ja, den verkar mild. Jag ser nog inte vara några problem. Can you take my hat? I take your hat. Thank you. Ja, det här är ingenting mot vad vi har varit med om, men vi får väl se. Det här ska bli trevligt. Tycker du? Ja. Det luktar lite tjära här. Ja. Men det, jag kan ju säga att det här är bra, men jag tycker... Jag tror inte de ungarna som sitter bakom är medvetna om vad de kommer att uppleva här. Det var fint, rådgivande och inget äckligt. Behagligt. Ja, det var mysigt. Det var riktigt, riktigt roligt.